platsen vara på Al-Qaim, Al-Qaim, vill du följa med mig? Al-Qaim, Al-Qaim, tillsammans ska vi vara imamens hjälpare och stärka vår iman. Imamens hjälpare och stärka vår iman. Inshallah. Assalamu alaikum, allihopa! Vi hoppas ni alla mår utmärkt idag. Hur är det med din mage idag, Jonas? Har du fortfarande ont? Jag mår mycket bättre nu, alhamdulillah. Anna, det finns så många frukter som vi kan läsa i den heliga Koranen. Mina föräldrar hjälpte mig och gav mig alla de frukterna. Och då blev jag mycket bättre på en gång. Subhanallah! Vill du berätta vilka de frukterna var? Låt mig tänka. Tänka! Okej. Vi har granatäpplen, bananer, dadlar, druvor. Och vi har också fikon och oliver. Wow, jag har en sura i kranen som har fikon och oliver. Låt oss recitera den tillsammans då. Är ni redo, alla vänner? Då kör vi! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم عرضناه أسفل السافلين إن الذين آمنوا وعملوا صالحات فلهم أجر غير ممنون فكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العلي العظيم يو رأيو بطني هبا نيت الدنيا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم allihopa. Idag ska vi lära oss om några speciella frukter. Så alla barn, Allah subhanahu wa ta'ala har skapat mängder med utsökta och färgglada frukter. De är väldigt nyttiga för vår kropp. De har så många vitaminer, mineraler och antioxidanter som håller oss stora och starka. Om ni undrar vad antioxidanter är för någonting, så är det något som skyddar vår kropp mot skadliga saker. Det finns 6 stycken speciella frukter som har nämnts i den heliga Koranen. Låt oss börja med nummer 1. Granatäpple. Jag älskar granatäpple och dess lysande röda färg. Den kallas för roman på arabiska. Granatäpple är rikt på vitamin C, vitamin K, vitamin B6 och kalium. Den gör att blodet kan rinna lättare in till hjärtat. Och den är bra för vår hud, leder och tänder. Wow! Nummer 2 är dadlar. Vår heliga profet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam älskade dadlar och brukade äta dem till frukost. Dadlar är rika på järn, kalcium och många andra vitaminer och mineraler. De är bra för vårt skelett, hjärta och hjälper att bygga upp röda blodkroppar. De ger oss så mycket energi för en fartfull och spännande dag. Nummer 3 är druvor. Druvor kallas för inab på arabiska.
Det finns i 3 olika färger. Svarta, lila och gröna. Torkade druvor kallas för russin. Vilket är en annan av den heliga profeten sallallahu alaihi wa sallams favoriter. Druvor är en god källa av fibrer, kalium och många andra vitaminer och mineraler. Den är bra för huden, håret, ögon, mage, njurar och många andra kroppsdelar. De stärker också immunförsvaret så att de kan kämpa mot farliga bakterier och virus. Nummer 4 är fikon. Fikon kallas för tin på arabiska. Den är lila när den är färsk och blir brun när den torkar ut. Fikon har den högsta nivån av kalcium i växtriket. Den spolar bort giftiga ämnen från kroppen och den är bra för magen, hjärtat och skelettet. Den minskar stress och har många vitaminer och mineraler. Nummer 5 är oliver. Oliver kallas för zeytun på arabiska. Oliver finns också i flera färger. Den kan vara grön, svart eller brun. Den har höga nivåer av antioxidanter och är bra för muskler, hjärta och hud. De minskar smärta och förhindrar många sjukdomar. Visste ni att olja som kommer från oliver också har många goda fördelar för hälsan? Nummer 6 är bananer. Och jag älskar bananer. Denna söta frukt inlindad i gult skal ger oss mycket energi. Bananer kan göra människor glada när de är ledsna. Den är rik på järn och kalcium och innehåller antioxidanter, vitaminer och mineraler. Den är fantastisk för hjärnan och skelettet. Så kära barn, låt oss göra det till en god vana att äta dessa fantastiska frukter varje vecka för att hålla oss starka och friska. Tack så mycket för att ni lyssnade. Inshallah, nästa gång ses vi. Ma'assalama! Mashallah! Nu förstår jag hur du blev frisk och snabb. Det är ju bra frukter. Ja, Anna. De här frukterna har så många vitaminer som hjälper min kropp att finna även de äckliga bakterierna. Vi borde försöka att äta frukt varje dag så vi kan bli starka och friska. Men vi borde också tvätta våra händer och hålla oss rena till att hålla med. Ja, Anna. Jag har verkligen lärt mig min läxa. Bra att du lärde mig, Linus. Det är då att vi ska få energi och frukterna i kranen. Fikon och oliver, hälsosamma frukter, Allah svär vid dem i Koranen. De gör oss starka, så vi blir inte sjuka. Alhamdulillah för allt, mumsi mumsi frukt. Dadlar och druvor, hälsosamma frukter, Allah nämner dem i Koranen. De gör oss starka, så vi blir inte sjuka. Alhamdulillah för all mumsi mumsi frukt. Granat, äpple är en hälsosam frukt. Allah nämner den i Koranen. Den gör oss starka, så vi blir inte sjuka. Alhamdulillah för all mumsi mumsi frukt. Kom igen allihopa en gång till! Fikon och oliver, hälsosamma frukter, Allah svär vid dem i Koranen.
De gör oss starka, så vi blir inte sjuka. Alhamdulillah för all mumsig, mumsig frukt. Dadlar och druvor, hälsosamma frukter. Allah nämner dem i Koranen. De gör oss starka, så vi blir inte sjuka. Alhamdulillah för all mumsig, mumsig frukt. Granat, äpple är en hälsosam frukt. Allah nämner den i Koranen. Den gör oss starka, så vi blir inte sjuka. Alhamdulillah för all mumsig, mumsig frukt. Alhamdulillah för all mumsig, mumsig frukt. Så kära vänner, idag har vi lärt oss hur vi kan bli starka och hålla oss friska genom att äta den mumsiga frukten som finns i den heliga Koranen. Tänk er bara hur viktiga frukterna måste vara för oss om det är skrivet om dem i den heliga Koranen. Ja, precis. Jag hoppas ni håller er starka och friska genom att äta de utsökta frukterna och komma ihåg att tvätta era händer. Nu är det slut för idag. Vi ses nästa gång, inshallah. Hejdå. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.